Kommer du här, Jonas? Jag börjar med ett grattis. Tack så mycket. Ja, och gåshud. Ja, det var det som man trodde eller hoppades på att det skulle bli något. Vi fick ett bra svar idag och hästen var ju väldigt fin. Har du kört de bättre hästar då? Nej, alltså kapacitet och så där, jag har kört Mondenäcken som var världstravare och lätt att glömma de där hästarna, men det verkar som man ska kunna bli i den klassen. Vad tänkte du när du klev på där ut på den sista bortre långsidan? Det ska väl inte gå egentligen? Nej, så tänkte jag inte. Det kändes att hästen det känns så borde komma upp bakom hästen att det är lite för vanligt. Jag körde ju aldrig någon gång vid den sista 7 och jag har en klocka och jag gick ruskigt fort till exempel under tiden på sista 7. Satt du fortfarande så bara bevakade de du hade runt omkring dig när du var utanpå dem i tredje spåret runt sista svängen? Nej, jag tycker ändå det var ett ganska hyggligt första varv, det tycker jag. Som det var förutskrivet mycket innan så var det nästan upplagt till att det ska gå speciellt fort för att man var upplyst om att man ska gå i ryggar så här. Men jag tycker det var ett hyggligt tempo på loppet och jag måste säga de var fina, framförallt Adam så tycker jag gjorde ett bra lopp bakom och han var förmodligen i toppen så att vi fick lite tog emellan, men det här är en här som verkar vara lite dörr och vanlig faktiskt. Så om det känns nu så känns det ju, har man mycket ord och lyriskt och säga om hästen. Men man försöker att tagga ner lite för att det inte blir för mycket bakfall på men det känns fruktansvärt. Det är som man har sett tidigare, man har sett det där. Många hästar springer och kämpar och så här. Det här tycker jag är en riktig löpare. Ja, då måste du bulta lite extra. Ja, det gör jag. Du var lite spänd innan, sa du. Ja, det är naturligt. Tycker du att Ludde ska gå ut i Elitloppet? Tänk om man skulle svara på den frågan, så skulle jag bli tokig för mycket.